Yes. Bra, vi har välkomnat in i... nej, så skulle jag göra. Jag skulle göra en helt annan grej. Ja. Idag är det torsdag. Och på torsdag så har man ärtsoppa. Och i ärtsoppa finns det fläsk. Och på tal om svin så ska jag nu Jesper få ge recension på Farming Simulator 17. Det har jag funderat på en hel dag. Jesper boy, get it och GG. Yeah. Du har spelat så mycket som Farming Simulator 17. Yes. Och för de som inte förstår titeln, vad är det här för ett spel? Du är en bonde, helt enkelt. Du är en bonde. Ja, ja, det är det faktiskt. Det är så. Ja. Svarar han så inte. Jag har ju aldrig spelat det här Farming Simulator. Och det här, jag kan tycka, det är inte alls som Goat Simulator, va? Där är du bara en get som hoppar omkring. Jo, men här är du bara en bonde. Ja, här kan du köra mer grejer och mer realistiskt. Det är mer realistiskt. Ja. För getter finns inte. Eller? Nej, ja, men inte hoppande. Har du spelat något simulatorspel, Joakim? SimCity som kom ut 92 kanske. Ja, det är, ja typ, men det är helt... Helt i samma... i samma liga. Ja, ja. Mm. Ja. Nej, jag har inte spelat något i simulator. Nej. Nej. Jag funderar på Bus Simulator, men det blev inte så. Det blev inte så. Det blev inte så. Nej. Nej. Jag var ingen busschaufför. Nej. För jag hade inget glatt humör. Nej. Farming Simulator 17. Okej, du är en bonde helt enkelt. Stort sett. I stort sett. Det, är det precis då som man får... Är det något... Alltså jag förstår inte. Kommer du bara in så? Smack, här är din farm. Alltså det är ett open world-spel i så sätt. Du har en map med... Massvis med åkrar och lite diverse grejer. Så du har redan helt det här uppbyggt då till dig? Ja, du har åkrar och vägar, alltså allting sånt. Det är, ja, som det är en typ som ett samhälle väl? Ja, typ. Ja. Ungefär så. Okej, okay, hela din gård är som ett samhälle. Ja, du har din gård? I ett samhälle. I ett samhälle? I ett samhälle. Ja. Kan man åka till samhället? Ja, det är ju open world. Ja, så det är så mycket mer än bara din lilla gård då? Ja. Ja. Ah. Det är ungefär 31 åkrar tror jag, om jag inte minns helt fel, på den ena mappen. Jesus. Så mycket att hålla koll på. Myer det så. Vet du vad det är? Det var din polett som... så trillar det. Okej. Okay. Så du får din gård. Alltså, allting är redan uppbyggt. Ja. Yeah. Kan man bygga till och så? Ja, yeah, det är det de har lagt till nu 2017. Ah, de har inte kunnat göra det innan? Nej, nu kan man lägga till... byggnader för exempel, har sina traktorer i, alltså, och lite olika tomatplantor och sånt planthus kan du sätta ut. Det kunde man 15 också. Mm. Men här är, du kan sätta ut mer, alltså, byggnader och lite annat. Måste du då tjäna pengar först för att kunna köpa in de här? Allting kostar. Allting kostar. Allting kostar. Okej, okay, men hur tjänar man pengar då? Är det genom att... Så det, i början så är det rätt tufft. Kan jag säga. Livet på landet är tungt. Ja, det är hårt liv. Du har kanske 20 000 ungefär euro. Och så har du... Ja. Det är lite. Det är småskan. Ja. Så har du kanske 2-3 traktorer och en tröska att börja med. Mm. Och så har du 2 åkrar kanske. Sen resten får du köpa. Allt annat får du köpa. Du kan köpa 10 åkrar till din. Du kan köpa åkrar. Men sen så har de även gjort så du kan hjälpa bönderna som äger åkrarna. Mm. Så tjänar du pengar på det också. Du hjälper dem att ploga och så eller vad de ska göra. De hyr in dig. Ja, stort sett. Så de har gjort lite svart jobb, så att säga. De har gjort det lättare, alltså, att börja, så kallat. Ja. Och sen kan ju låna pengar också. Då blir man skyldig banken. Och det ska man inte vara. Det har jag lärt mig den hårda vägen. Okej, så vi har vår farm. Vad finns det? Vad ska man bara så sina massor lite? Ska man tröska ner? Eller vad heter jag tror det? Din fråga är lite så här. Är det ett sandbox game liknande Minecraft där du väljer exakt själv vad du vill göra? Eller har du ett mål? Ja, lite grann så. Är det någon story liksom? Alltså, det är något bara... mål har du egentligen inte så. Det blir lite som Sims. Blir det ju. För Sims går ju bara om och om igen ju. Ja, det är ju det du gör. Detta spelet kan du spela. Det är exakt likadant, Joakim, faktiskt. Då har jag spelat ett simulatorspel och det är The Sims, tydligen. Ja, men det är lite så. Du jobbar ju för din egen del och du spelar för att du tog om spelet, men det behöver inte vara något direkt. Lite som Minecraft. Ja, lite som Minecraft. Mm. Du bygger liksom din egen gård. Du känner att nej, men här är nice. Här har jag mina åkrar. Men det, alltså, de har djur också. Eller det är vad som... Det är djur också. Kor, grisar, höns... Och får.
är det. Men där berättade du en grej för mig innan som de hade gjort annorlunda jämfört med 2015 med djuren. När man skulle köpa dem. Ja, yeah, innan så gick du i affären, köpte dem, sen tjup, var de i hagen direkt. Du tryckte i menyn typ, yeah, där och köpte djuren. Då var de alltså direkt i hagen när du hade köpt dem. Yeah. Men nu har de gjort så att man kan köpa en djurtransport och hämta dem själva. Och du måste köra till affären, yeah, för att handla dem och välja ut. Det finns ut en speciellt, alltså bara, ja, med djur. Det är synd att du sa affären, jag hade hoppats på en sån riktig djuraktion liksom. Ah, kan man få 20 för kossan, 20 för kossan, vet du, sån riktig stor och så bara så skriger. Ja, det, okay, fick det med. Ja, det är nästa. Fast det är Auctioneer Simulator 22. Ja, precis. Ja. Det är den jag tänker på. Ja, okej, okay, vi har våra svin och så. Det är ju... Vad är nytt? Eller rättare sagt, vad känns nytt jämfört med 15? Ja, för du har ändå spelat 15 också. Du är ändå rätt erfaren bunden, så att säga. Så du har ändå spelat 15 också. Vad är då de största skillnaderna mellan 15? Och det, för det, ja, det är också rätt roligt. Varför släpper man ingen 16? Vad har hänt med 16? De släpper varannat år ut till mobiler och PS Vita, tror jag läste mig fram till. Alltså, ja. 2016 finns till mobiler och små... Det är sådana här paddor och så vidare. Ja, visst. Ja. Android och iOS ändå, så att säga. Men det är rätt smart ändå, tycker jag. Ja, då kan de göra, alltså, när de släpper det till stora konsoler som PlayStation 4 och dator, så kan de ju fokusera mer. Då har de 2 år på sig. Kan man lägga extra krut på det. Och göra det ännu bättre. Ja, det är bra. Ja, men vad är den största skillnaden mellan 15 och 17 då? Mm. Det jag gillar personligen är att om du köper en traktor, det finns många traktorer att välja med. John Deere? Nej, tyvärr. Allt annat. Det enda du kunde, eller hur? Ja. Det finns Valtra och Färjusson och Fent och vad allting heter. Mm. Man lär sig en del faktiskt. Nej, men när du då köpte dem så fick du så som den ser ut. Men nu kan du oftast ändra färg. Du kan lägga till dubbelmontage. Så du har alltså 2 hjul på samma sida. Så du har 8 hjul sammanlagt på traktorn. Mm. För att få bättre grepp när man kör på gyttiga åkrar. Oh, off-road. Så det är, du så kan pimpa din traktor? Stort sett, och du kan välja motor om du ska ha en starkare motor. Allting kostar ju såklart. Mm. Så kan du lägga till så du får en starkare motor och så vidare. Och du kan välja färg på fälgarna till och med så du matchar coolare. Det är lite så här, sånt. Need for Speed Underground möter farmen. Ja. Något så. Men det tycker jag faktiskt är rätt roligt. Mm. Det är ju roligare, för då kan man välja lite mer själv. Ja, men just det här med att få lov att sätta sin egen lilla prägel och detaljer på det är ju alltid lite extra roligt. Ja. Det här med att vara en konstig fråga, men kan däcken gå sönder? Vet du det? Inte alla de timmar jag har kört i alla fall. Inte om man kör så bra som Jesper. Nej, man får väl för fan vara försiktig. Allting, traktorerna blir ju skitiga. De får du tvätta om du vill ha dem rena. Nej. Det är lite kul, men det kunde man göra 2015 också. Okej. Okay. Är det någon annan skillnad som är just med att bara pimpa din traktor? Pimp your traktor. Ja. Yeah. Ring Exhibit, vi har ett program. De har ju lagt till mer, vad ska man säga, de har lagt till mer att så, exempel. Mm. Bönor har de nu. Och alltså, de flera alltså variation av grödorna då, yeah, så att säga. Stort sett. Ja. Och sen så har de, där är en sak som de har ändrat som jag inte riktigt gillar. Det är att när du ska fylla på din såmaskin, så hade de mina på 15 hade de pallar på sin gård som man bara kör dit och sen så refill som man fyllde på den. Mm. Men nu måste du köpa pallar i affären, så måste du hämta dem och sen måste du fylla på, och när de tar slut får du köpa nya. Jag vet inte, jag gillar inte riktigt det, för det blir en massa jobbigt farande och så är du bara bonde. Ja. Det är bara massa körande med traktorn hela tiden. Men är det så, kan du någon gång hoppa ur din traktor liksom, bara gräva med spade eller springa fritt och kan ha en motorsåg om du vill och såga några träd. Där finns... Jag fick väldigt... Alltså, inte för att vara så, men kan du göra något annat? Men jag motorsågen inte på sågen och trä. Nej. Om du har provat det. Du tänkte typ så här, döda... Eller? Jag tänkte mer typ anpassa dem till djuren, alltså, om man ser det så här, så man kan pröva dem där. Lite ja, experiment liksom. Jag har faktiskt inte testat, men jag tror inte det går. Jag tycker att det är någonting du bör ta reda på. Det är nog ett barnvänligt spel. Ja, men tänk dig nu till Halloween liksom. Alltså, ja. man vet inte. Okej, det var bara en sån. Det du tänker på, det är steak. Simulator, ja, men, ja, 13. Precis, ja. Men fan, du kan bygga ett eget steakhouse där. Det är ju skitbra. Bredvid silosen där som står. Ja, ja, okej. Silos är ju väldigt... Får man en sån här? Kan man, är det så? Sådana har du också. Sådana kan du även sitta ut och köpa och sitta ut. Så du får mer plats i dina silos. Säg där. Ja, som du lär dig, Jörgen. Hur är det med gödsel? Jag måste veta med gödsel.
Först får du köpa djur och sen ska man ge dem mat och vatten och dittan och dattan. Och då kommer sen, ut den naturliga sen vägen. Sen producerar de gödsel och mjölk, kossorna och fåren gör, kan man raga av dem håret så får man sånt skit också. Men kan du sälja allt detta? Ja. Du kan sälja, eller så kan du använda det till ditt eget bruk. Ja, så mjölken säljer man väl. Den har man inte större användning av, vad jag vet. Nej. Men jag tänkte mer om du har får, så har vi inte det. Ja. Och det säljer du. Du får det på pallar som om kör. Om du rågar dem, spara ullen, kan du då typ lämna in det typ till spinneriet eller vad det kallas. Ja. Och göra egna outfits liksom. Nej. Alltså typ en liten fårakeps eller något sånt. Kanske 2019. Jag tänkte, kan man pimpa sin traktor? Kan man pimpa sig själv? Och så? Ja, man kan faktiskt välja färgen på kläderna. Oh. Så du behöver inte alltid springa runt i grön överallt. Du kan vara blå också. Jag kan vara blå också. Det är fantastiskt. Är det något mer som urskiljer sig eller som du kände att shit, nej men det här var riktigt bra? Alltså som du reagerar på att bra jobbat. De har lagt till Bobcat. Det tycker jag är väldigt kul. För det är rätt kul. Just det, de här små små grävmaskiner. Eller ja, just det. Ja, de små gula. Ja. Vad använder de sånt till i spelet? Läkor. Nej, du precis som en lastare nästan, fast i mindre version. Så du kan ta pallar och du kan där inte traktorn får plats, där kommer Bobcatten in. Yeah. Ja, du ser. Det är ju väldigt mycket man kan göra i spelet faktiskt. Visst, det är tidskrävande. Ja, men det blir det med sådana open world-spel. Alltså, det är det inte som en Minecraft och Dragon Quest. Alltså det hela här. Men är det inte väldigt typ, här avslappnande liksom? Jo, det är väl mestadels därför jag gillar det. Ja. Så man bara sitter där och har inget annat att göra. Sitter man där några timmar och spelar. Men jag vill känna mer här. Du måste ju ha ett ansvar för djuren. Alltså det där jag känner. Ja, men nu skulle du gå in med motorsågen och göra det. Ja, okej. Det var bara en sån sak. Men jag tänkte liksom, alltså om du så här avslappnande som jag känner. Sån press bara, shit, nu ska kossorna mjölka och stå och romar i stallet. Kan man hoppa av och liksom mjölka själv eller det är... Nej, jag vet faktiskt, jag tror det är bara händer. Det är sånt. Såna. Det är bara händer. Det är bara händer. Det är bara händer. Det är inget man gör. Jag menar med händerna. Nej, då. Det är bara mjölken eller bara. Det är bara i tanken. Ja, okay. Samma sak med gödslet. Det bara ligger där. Okay, men det är på tanken. Ingenting man ser liksom. Nej. Ja, det är ju bra. Men om man tänker, du snackar innan om att det är jättemånga olika traktorer och så vidare. Yeah. Hur känns det, precis som att de har utökat allting jämfört med 15? Alltså, det är fler maskiner. Jag tror det var ungefär 50 maskiner i 15 och nu är det ungefär 75. Mm. Så jag läste det någonstans. Mer utbud helt enkelt. Sen exakt vad det är för maskiner har jag knappt koll på. Nej. Men har de gjort en visuell uppgradering av hela spelet också? Så känns det snyggare? Jag eller? Tycker det känns snyggare. Mm. Och sen så var det innan att man har ju lampor på traktorerna också, så du kan slå igång när du kör på natten på åkern. Och 15 så laggade alltid till för alla. Hur bra dator du hade. När du slog på lamporna så laggade det till. Men då har de fixat nu. Då försvann en dag. Ja. Då har de fixat i denna. Ja, det är bra. Bara det är skönt. Bara det är skönt, ja. Att slå på lamporna så inte hela tiden stannar upp. Och sen har du saftablandare också. Som du kan slå gud. Ace-kalt. Ja, det är ju det här Pimp My Tractor. Yeah. Men du berättade om, får vi snacka lite innan här, vi började sända det här med gold nuggets. Ja, det fick jag reda på idag. Det ska finnas 100 gold nuggets, små guldklimpar på hela mappen. Och hittar du alla de 100 så får du 1 miljon. 1 miljon mycket? Hur mycket detta är, nu har jag det euro. Ja, men hur mycket får du? Alltså, det är ändå vad sa du? Ja, just det, 20 000 sa du bara. Yeah. Ja, det är ju rätt så rejäl summa. Ja, men sen tänker du att en tröska kostar 300. Ja. Men det blir inte så många tröskar av det, de 1 miljonerna. Nej. Alltså, ja, sen finns det ju såklart olika prisklasser. Mm. Du får ju vad du betalar för. Hur mycket får du liksom om nu, vi ragar ju alla hönsen, men får om vi har det, vad får vi för ullet liksom? Bra fråga. Jag har inte gjort det än. Nej, men okej. Men mjölken då? Vad får man för det? Alltså, vad får man inte heller inte. Jag håller på att skaffa mat till djuren så jag kan göra det. Ja, okej. Det var inte ta sin del tid. Jag förstår. Jesper har suttit och spelat detta febrilt i många timmar. Det 15 timmar är uppe nu. Ja, det är livsfarligt liksom. Ja, men som sagt, det är tidskrävande och det är, men det är som sagt, det är avslappnande. Och det är en rejäl kraftig uppdatering från 15. Jag tycker det. Jag tycker det. Jag tycker man lär sig extremt mycket. Jag tycker inte fråga om röskad och spelleri och interaktion. Ja. Men jag tror inte det är. Men om vi ställer den här frågan istället. Om jag säger att vad är bra med spel? Vad känns bra med Farming Simulator 17? Vad känns bra? Om du får jämföra med 15 också om du vill. Men liksom bara rent generellt. Vad känns bra?
bäst? Nästan allt. Alltså just nu har jag inte hittat något så, förutom det med frö man ska fylla på, mm. som jag tyckte var lite dåligt, men jag kan inte hitta dem. Man kan ha sådana hjälparbetare också. Om man inte orkar plugga här i åkern så klickar man H och sen så tjup, hoppar jag in en snubbe och kör i åkern. Det är Henrik. Och, det är Henrik, Henke. Henke. Yeah. Och då så ofta så tabbar de sig, fastnar i träd och allting sånt i 2015. Men det har de tänkt till nu 2017, för de är lite bättre att köra. Så man slipper hjälpa dem. Så då har de egentligen jobbat sig framåt. Vilket ja. Är det, det. Vi har fått ett bättre rent visuellt och rent mekaniskt, kan man säga så. Alltså det flyter på lite bättre ja. Än och man du kan göra mycket mer. I slaget liksom. Och du kan göra mycket mer i spelet. Och utbudet har blivit större. Ja. Om du ska... Om vi ska försöka sätta ett betyg på den här upplevelsen. Av 10. Av 10. En eller upp till 10. Får. Hur många får Farming Simulator 17 av dig? Då får du jämföra. Man får jämföra lite grann med den förra. Det måste du göra. Ja. Ska man jämföra med andra simulatorer och spel då också? Deras funktionalitet? Eller ska man bara gå... Det är du får köra. Det är svårt att jämföra med andra. Ja. Det är helt annat. Ja, för 2017 har jag sagt 8-9. Oh, om man gillar det, alltså har intresse för maskiner och grejer. Ja. Då är det, fan, då är det fruktansvärt bra. Tycker jag tycker det är värt att köpa. Jag blev helt blown away. Jag har aldrig satt mig framför ett simulatorspel. Borde kanske ta och göra detta. Men jag har haft kontakt med Jesper också, och han har ju aldrig sagt ett ont ord om just 17. Han har bara sagt att det är skitbra. Han bara sitter och spelar. Och, ja. 15 så du skriker där eller? Nej, inte riktigt. Men det var inte det som sägs. Man sitter inte och blir vansinnig. Det är mer lugnande. Så. Ja. Sitter och får sina hunds. Liksom. Ja. Jag kom här på den, ska vi säga. Precis. Ja. Ja, det är bra. Tack så mycket Jesper för din fantastiska recension på Farming Simulator 17. Som får en 8 av en 10 då. 8,5. 8. Ja, vi sa en 8. Ja. Så vi är nöjda där. Då har vi kompromissat. Vi ska försöka dra...